då? Ett ändra mitt i. Det går väl att klippa. Llmorafjärden den 23 januari 2016 är det nu, va? Det är 4-5 centimeter ungefär. Tunnaste partierna som jag varit på ett par centimeter var lite längst. Men det är bra. Det var lite tunt här, Pelle. Här är det ordnat bra. Ja. Eller vi. Jag är jätteglad att vi satt oss i bilen och åkte absolut sjukt. Vi tycker att det knakar lite väl mycket när vi åker samlat, så att vi försöker sprida oss lite. Och det har ju ingenting med min vikt att göra. Mysigt.